Hej, jag heter Jan Einarli och jag ska visa en ny liten finess som man kan göra med Visual Editor. Den är inte helt färdig än, jag gissar att den kommer bli bättre snart. Men så här fungerar den så länge. Jag hittade en artikel här om Katrin Sundberg. Och dels så finns det en felaktig länk här i Sommarvärd, det heter Sommar i P1, så det ska jag rätta till. Men jag har också letat reda på en källa till det som är från P1 själva. Och dessutom så kommer jag lägga till här i slutet ett avsnitt för alla källor. Så jag börjar med att trycka på redigera. Och får upp redigeringsfönstret här med nya Visual Editor. Vad man kan se här, som för er som har varit inne och testat förut, så finns det några nya knappar. Varav den här är för referenser. Så jag scrollar ner här till sommar i världen. Och den där har ju en länk som jag tyckte var fel. Jag skulle vilja ha den till sommar i P1. Där kommer upp förslaget. Perfekt. Den tar vi. Och vi rättar länken. Nu ska vi lägga till källan här. Då trycker jag på den här knappen. Så får jag upp en liten ny. Så antingen kan jag bara skriva källan här rakt av. Till exempel sommar i P1, Sveriges Radio. Och vilket datum var det på den? 17 juli 2012. 17 juli 2012. Och en länk. Här skulle vi ha haft en jätteanvändbar källa. Men det finns lite listigare än så. Så det jag ska göra istället är att jag tar bort det här, trycker på den här lilla knappen som har heter just nu inkluderad som mall. Det är ett lite dåligt namn, det kommer nog förbättras. När jag trycker på den så kan jag lägga till en mall, och mallen för att använda källor på svenska Wikipedia heter webref. Får upp den som förslag där. Add template, det var inte översatt än. Och det här är det som är lite krångligt just nu, att parametrarna som krävs finns inte än. Så man får titta på Malwebref här om vi behöver ha. Och jag tänkte egentligen bara använda URL, titel, hämtdatum, datum och utgivare. Några av dem som finns in här. Så jag skriver helt enkelt URL, lägg till parameter och så får jag ta och klistra in URL igen. Och sen så vill jag lägga till titel. De här två måste vara med. Och titeln är, den heter nog bara Katrin Sundberg där. Sommar P1. Och jag lägger till utgivare. Det är Sveriges Radio. Jag gör det till en wiki-länk där. Och vi lägger till ett datum som är den 23 juni 2013. Och jag lägger till datum som är 17 juli 2012. Så där. Ett antal olika parametrar här. Och sen trycker jag verkställ. Och så kom den färdigformaterade texten upp här. Och den, om man klickar på den så får man upp en liten så här, så kan man gå tillbaka och ändra precis som det var. Det där är jag nöjd med. Jag kommer inte använda den här några gånger igen, så jag verkställer ändringarna här. Och scrollar vi ner här nu så ser vi, här finns det en liten källa. Men den dyker inte upp någonstans, utan jag tänkte att vi här efter den här raden ska vi lägga till en rubrik 2 som heter källor. Och under den så ska vi lägga till den här som är referenslistan. Och jag behöver nog bara göra så där, tror jag. Så kom den upp där. Den extra, vi kör så. Så där, spara sidan. Jag har lagt till källorna för ett. Spara. I
ändringar har sparats och om vi scrollar ner här så ska vi nog se då att dels har vi fått en bra länk, vi har fått en referens och vi har referenser här i listan. Och de blev till och med lite snyggare formaterat här än vad det var i förhandsvisningsfönstret. Jag gissar att det också kommer att bli bättre så småningom. Så nu, lättare att lägga till källor. Jag tror att det kommer bli ännu lättare, för just nu så behöver man titta på mallen här, vilka parametrar som finns. Jag tror att det kommer komma upp som förslag sen efter man har hittat en mall. Och också att de mallarna som är för källor kommer finnas i någon slags förhandsvalslista. Testa, du också. Så får vi se hur det lyckas.